Demokraterna har ikväll kallat till möte på Götaplatsen i Göteborg. Och redan före mötet har det blivit tumult mellan motdemonstranter och polis. Vi ska få en direkt rapport från vår reporter Alexandra Hedberg på Götaplatsen. Ja, det är ungefär samma gäng som har kommit från Trollhättan hit till Götaplatsen i Göteborg ikväll. Ungefär 150 demonstranter, kanske några fler eftersom de har kommit från Göteborg också. De har mötts av motdemonstranter och de skriver... gapar i mun på varandra här. Tidigare ikväll var det bråk. Syndikalisterna, de gick bergsäkargång här i Göteborg med beväpnade med järnrör. Så det är mycket möjligt att det blir rätt så bråkigt här i Göteborg ikväll när motdemonstranterna skriker ut sitt avsky mot Sverigedemokraterna som demonstrerar här nu och håller möte på Götaplatsen i Göteborg. Över till studion i Stockholm. Och här går vi utrikes. Har redan börjat. Minst 4 personer har skadats, skyltfönster krossats och ett 20-tal demonstranter greps när motdemonstranterna drabbade samman med polisen. Skammens dag har detta kallats här i Göteborg, och att överhuvudtaget tillåta denna högerextremistiska jättedemonstration mitt på Götaplatsen en lördagkväll har också ifrågasatts. Men här är de i alla fall nu, Sverigedemokraterna, med sitt torftiga partiprogram som i stort sett bara rymmer en enda fråga, invandrarpolitiken. Och vad den här samlingen anser om den, det vet ju de flesta. Här ska de stå och gapa i ösregnet ett bra tag till. Till 22:30 har de tillstånd att hålla på, sen ska demonstrationen upplösas. Och polisen är förberedd på bråk, hela Götaplatsen är avspärrad. Och ett enormt polispådrag med kravallutrustning, hästar och hundar finns på plats. Och bråk har det redan varit när motdemonstranter tidigare ikväll rök ihop med polisen med stenkastning och slagsmål. Flera personer har skadats av kringflygande gatstenar och hundbett. Spårvägen ligger nere. Det kommer att bli en mycket lång natt här i Göteborg. Sverigedemokraterna spårade ur till våldsamt upplopp. Sverigedemokraterna kunde genomföra hela sitt möte på Götaplatsen utan bråk, men under massiv polisbevakning. Ja, så sa Sverigedemokraterna och motdemonstranterna svarade. Stämningen var laddad när Sverigedemokraterna ikväll höll partimöte på Götaplatsen i Göteborg. Mellan 400 och 500 Sverigedemokrater hade samlats. På andra sidan polisens avspärrningar stod 250 motdemonstranter. Men konfrontationen på Götaplatsen var inget mot vad som hände före partimötet. En motdemonstration utlyst av syndikalistisk ungdom och iranska invandrare och flyktingrådet urartade. Ett 50-tal demonstranter, anarkistiska element, angrep polisen med flaskor, järnrör och gatsten. 4 polismän skadades, skyltfönster krossades och de materiella skadorna i Göteborgs centrum är omfattande. 25 demonstranter greps för våldsamt upplopp och skadegörelse och fler kommer att gripas i natt enligt polisen. Sverigedemokraterna kom i bussar från hela Sverige. De flesta hade redan demonstrerat i Trollhättan tidigare ikväll. Efter mötet i Göteborg hämtades de i bussar, och för att undvika bråk mellan demonstranterna i centrum körde polisen iväg alla sverigedemokrater till Hisingen där de sedan släpptes. Och andra invandrarfientliga organisationer bör inte få demonstrera mitt i centrala Göteborg. Det anser Johnny Magnusson, kommunstyrelsens tillika polisstyrelsens ordförande, efter lördagens våldsamma upplopp i centrum. Motdemonstranter gick till angrepp mot polisen och krossade skyltfönster för hundratusentals kronor. Om man tillåter såna här organisationer ska man inte ha dem mitt i stan. Man ska inte ha det där det finns stora möjligheter att förstöra omgivande byggnader och annat. Och man ska absolut inte tillåta motdemonstration. Så det kan man räkna med att det blir det inte i fortsättningen alltså? Ja, det vågar jag inte lova eftersom jag inte själv förfogar över det beslutet. Men det är min uppfattning. Dessutom tycker jag personligen att till exempel så borde man se över lagstiftningen när det gäller att springa runt i stan i huvor. Jag kan inte se att det är en demokratisk rättighet att dölja ansiktet när man demonstrerar. Vill man inte visa vem man är så undrar jag om man behöver ha några tillstånd. För att ta ett annat exempel, vad man kan titta på, men det är ju ingenting vi förfogar över här i Göteborg.